spela 19-13 och kände sig kanske lite säkra där, eller vad säger du Lukas, när ni hade den där sexmålsledningen 19-13? Ja, säkra känner man sig aldrig mot Alingsås. Det är ett lag som kan förändra matchbild helt på bara några minuter, så säkra var vi inte, men vi kanske blev lite trötta och kom ner en liten down på den lösa till slut. Ja, och vilken match igen för dig. Ja, jag bränner några i början på andra halvlek. Jag tycker det är lite slarvigt, men annars är det en godkänd insats. Ja, och vi höll andan när du hade så ont i handen, men det var inte så farligt tydligen. Nej, jag har ju rätt ont i den handen, så den är tejpad, men så jag kom ner i ett ytterläge där, men det släpper efter ett tag. Så. Är det ledband eller? Nej, det är inget sånt. Det är bara en liten käring. Ja, vad säger du om matchen som helhet? Ganska svängigt som jag redogjorde för. Precis innan där, att det var fram de deras första 15 minuterna, sen var det ni. Ja, det var en väldigt temporik handboll, för man säga, tyckte jag i alla fall. Mm. Eller som var dålig kondition, jag vet inte. Men, nej, men det var en rolig match som svängde mycket och två lag som fightades med. Det var väldigt tufft med två minuter sådär och jag är lite för trött kanske för att snacka nu. Det blir väldigt vimsigt här, men vi gör en bra match för dem. Ja, det gör man väl alltid när man vinner i alla fall. Och framförallt när det var deras andra förlust bara den här säsongen. Ja, det var skönt att få slå dem idag. Det är ett väldigt tungt handbollslag att möta idag. Ja, det var ju mycket kontringarna i första kvarten där när de fick snurr på dem. Så fick ni stopp på det? Eller? Ja, det var väl vi. Vi tog avslut i mer rätt läge tyckte jag, så de inte fick de enkla kontringarna. Vi tog skott när alla var beredda helt enkelt och då var det lättare att springa hem och ta kontringen. Ja, det syntes inte minst på slutet när ni stoppade den här kontringen. Det var härligt. Mm. En missad straff, men i övrigt, hur säker som helst? Ja, jag har börjat få till lite på straffarna så det är skönt, men det var surt att bränna den faktiskt. Ja, och nu, vad ska vi se, 79, det blir 89, 91 mål. Du leder med 9 för Pontus Zetterman. Bryr du om sånt, eller? Skytteligan? Nej, Zeta ska inte vinna. Det, ska inte. Det bryr du om. Ja, det är bra. Ja, men grattis till en väldigt fin match och till 2 poäng. Tack så hemskt mycket. Mm.